Nu är det mycket bättre belysning. Vi är på julritt. Där är Anso som rider på Nati. Och jag rider på Vicky. Sen. Oj, nu missade jag henne. Och Anso tittar tillbaka och säger god jul. Ho, ho. Ja. God jul. Så vi har varit ute och rida längs den här barbacka. Det är riktigt mysigt. Så, ja. Klockan är nu kanske, nu det har blivit lite ljusare, det måste ju vara 9. Det var 9 tror jag. Ja, ungefär. Så, men vi är på väg tillbaka till stallen nu. Och ja, det har varit riktigt mysigt. Och vi har pratat för typiskt om vad man ska ha på sig imorgon på juldagen och idag. Oj, nu sker det, Vicky. God jul, säger hon också. Från oss alla till er alla. En riktigt god, en riktigt shit. Ja.